3102. Rita Grafen til funktionen. Jeg skal rita den. Som ni ser så har jeg min screen receiver her. Det er min Casio FX9750. Det er den som jeg använder. Så jeg hoppas att ni har den. Om ni inte har den så jag kan inte hjälpa så mycket. Jag kan bara Casio. Förlåt. Men det är det. Det är bara den. Jag måste begränsa mig på något sätt. Så jag ska gå till graf. Så har jag, vad skulle vi skriva? 5 plus 3x upphöjt till 2. 3x upphöjt till 2. Subtraherar med x upphöjt till 3. X upphöjt till 3. Draw. Där har vi det. Ska vi titta. Minimivärde. Vi pratar om minimivärde. Så ser vi här. Jag kanske kan göra det större. Zoom in. Så. Så här. Som ni ser där. Är det min minimivärde. Därför att det finns punkter här och det finns punkter här. Jag kan inte säga de där som är minimivärde. Därför att det finns ingen som kommer efter. Så det är bara den. Och den där är gsold min. Där är minimivärde. 5. Så i A är det minimivärde. Y är lika med 5. B. Maximivärde. Så ska vi titta en gång till. Och vi gsold är 5. Max säger vi. Den går där. Y är lika med 9. Så 9 är det maximi. Och sen C. Minimipunkt. Och som ni har sett där är det innan F. Minimi. Så hade vi 0 och 5. Så skriver jag här 0 och 5. Och den andra D. Maximipunkt. Jag tror det är 2 och 9 har vi sett. Jag ska bara titta själv nu då. Gsolve och sen maximi. Ja, det är 2,9.